Sitter sin... Oho. Onko se kuuma? Isä voi puhaltaa. Nyt uudestaan. Nami nami, så vill du bara säga. Eller hur, Vilja? Vill du tala ut om att du vägrar äta köttbullarna och potatismusen? För du skulle bara ha... Här är köttbullarna och potatismusen som ratades. Till förmån för blåmusslor. Och? Baby. Yeah, baby. Baby. Yeah.